Keep moving up!
Come on.
Jag har varit där.
Jag har inte fått någon.
Ja, det är det.
Att jag ska pröva de bästa fest mot den här lösningen. Så bra. Det är så här. Det är så här. Vad han kan. Och det är inte länge.
Och jag bara, okej,
Thank you.